Välkommen till Friedrichshafen. I den här videon får du se staden, mitt universitet och Orientation Week, första veckan i skolan. Och det här är Zeppelin Universitets huvudcampus. Skolan grundades 2003 och är ett privat universitet med ekonomi, politik och kultur som inriktningar. Och på skolan går endast 900 elever. Och byggnaden är som ni ser väldigt speciell, liksom universitetet i sig. Och det här är skolans andra campus som gränsar Bodensjön eller Bondisjön. Och på andra sidan sjön hittar vi både Schweiz och Österrike. Fun fact är att skolan fått sitt namn från Ferdinand von Zeppelin som byggde luftskepp och la grunden för Hindenburg. Och det var alltså luftskeppet som 1937 sattes i lågor. Och det var slutet på luftskepp som färdmedel. Och idag kan vi alltså bara se dem flyga runt över Friedrichshafen. Och jag blir lika fascinerad varje gång jag ser dem på himlen. God morgon! Idag börjar Orientation Week. Det är en vecka här i Tyskland som anordnas av skolan. Där vi får se hur skolan ser ut. Det är lite registrering, det är lite praktiska saker. Det är också, vad jag har hört, väldigt mycket festande, väldigt mycket öldrickande. Vi ska också göra aktiviteter som yoga, vi ska gå på museum. Ja, det är lite allt möjligt helt enkelt. Och det håller på en vecka och det börjar idag. Så jag tänkte att jag får se hur mycket jag filmar, men det är så mycket som möjligt så kan ni få se. Ching ching.